Ja. Vänta, kör du på? Bullshit. Kör du på? Skjuter. Jag har gjort Öresö, men jag ska nog snart börja ta riktig träning, så, men det kommer ta några månader tid ungefär, ja. Ja, oh, men alltså bågskytte är fett nice, eller? Ja, det är så nice, så ja. Jo. Jag körde när jag var typ 3 år. Ja. Men vad är ditt favoritämne då, person? Favoritämne? Alltså favoritskolämne eller så? Ja, exakt. Jag tror det är hemkunskaper så. Nej, det är riktigt kul, eller hur? Riktigt kul att göra någon jävla god mat och bara äta upp den, eller hur? Ja, jo. Hallå, Red Alien. Hallå. Ja, Victor, det är såhär, det är inget fel verkligen, så du behöver inte säga såhär, alltså det är inget fel, men liksom, såhär, vad föredrar du, tjejer eller killar, så liksom, såhär, du blir kär, liksom, tjejer eller killar? Jag vet faktiskt inte. Jag vet faktiskt inte heller, så det är lite krångligt tycker jag. Kärleken är lite krånglig, eller hur? Ja, jag har gjort det väldigt bra till början. Ja, men liksom, man tycker så här grejer man inte vill göra ibland, eller hur? Har du varit så kär i någon kille någon gång, eller? Eller jag tror jag faktiskt fått lite känslor för dig. Jag tror också det då. Hade nej! Samma skärp dig, han är min, seriöst. Okej, du får då. Men nej! Red Alien, vill du träffas någon gång såhär? Jag tror jag är lite kär i dig. Va? Är du? Det där är lite scary, eller hur? Hallå Red Alien, jag tror jag är lite... Alien, visst är det där lite scary? Jag vet fan inte. För det där är mobbning, lägg av nu Ben. Men Alien, brukar du kolla på Pornhub ibland? Du går allt... Okej, nu går allt för mycket detaljer, så jag... Förlåt, jag ber om ursäkt, sorry. Är det okej? Men Ben, lägg av och skratta, vad som är roligt? Vi skrattar den där Benny jättemycket. Eller hur, Alien? Ja, försiktigt. Va? Nej, jag har fan ingen aning. Har du ett mekaniskt tangentbord eller, Alien? För man hör det. Det är en Q-pad eller någonting, så jag... Har du det tangentbordet? Ja. Har du det? Jag önskar det jättelänge. Vad har du för mus? Du... Razer Defender. Nej! Seriöst? Jag är likadant. What the fuck? Jag är likadant. Nej, fast det är också även vänsterhänder eller så, ja. Som jag är pretty much vänsterhänder gamer. Eller faktiskt pretty much vänsterhänder. Jag är likadant, what the fuck? Ey, du! Alien! Ja? Hur lång är du förresten? Är du en lång person?